Att köpa skidutrustning för en enstaka skidhelg, det kan bli dyrt, så hyra är ett intressant alternativ och även ett sätt att prova det man sen kanske vill köpa. Men ska man hyra borta på skidorten eller fixa det redan på hemmaplan? Som många göteborgare åkte vi till Udéns skiduthyrning för att få råd. Fördelen med att hyra istället för att köpa, det är ju att du får ju oftast det nyaste vi har. Och sen så blir det ju oftast lite billigare på grund av att styr man här så får du ju alltid en nyslipad skida. Du slipper ju en hel del kostnader där. Så här kan du komma in några veckor innan du ska åka, prova ut grejerna i lugn och ro och inte lägga någon tid på din semester på att göra såna här saker. Så när du väl kommer upp på plats så har du allting med dig som du ska åka på. Då börjar vi med skostorlek och sen så tar jag fram en pjäxa som jag tror kommer passa bäst. Det brukar vara 1 cm större än foten för att ha lite utrymme för att känna sig bekväm. Sen så får kunden prova och tycker de att det känns lite trångt, då brukar vi gå igenom lite få saker som att har du knäppt pjäxan, väldigt viktigt för att foten ska sätta sig på plats. Står du i en bra skidposition, alltså med böjda knän så att du trycker bak hälen och fram knät så att du verkligen hamnar i rätt position. Speciellt våra är väldigt anpassbara för allas fötter och väldigt sköna. Nu går vi vidare till att välja en skida. Och då brukar jag börja med att analysera lite kroppsbyggnad och styrka och kanske då pjäxans storlek, vad kunden själv är ute efter, för att få reda lite på om den tekniska nivå. För om personen inte åkt på länge och nu ska iväg en vecka, då kan det vara bra att ha en medelgod skida för att komma in i det. För då går man direkt på en avancerad skida så kan det bli att de första 2-3 dagarna blir väldigt tuffa. Men börjar man på en medelgod skida, då kommer du in i det mycket lättare och så kan du börja du på en godare känsla. Om kunden vill eller är väldigt duktig då självklart måste man gå upp till en mer avancerad skida. Och det har vi också här, som den här All Mountain Twin Tip-varianten då. De som vill vara lite mer latchare, kanske åka ut i skogen och sväng, men ändå ha en bra pistskida. Gillar man att staka och behöver gillar att använda staven för att komma snabbare fram, då kan en längre stav vara nytta, för då får du lite mer räckvidd i varje stavstag helt enkelt. Om du tittar på mig när jag håller staven så ser ni att det är ungefär 90 grader vinkel när jag håller in armbågen. När jag står med raka knän och raka allting så går det ungefär 90 grader. Och då är den här staven tekniskt sett helt rätt för mig. Jag föredrar att åka lite mer skidor och då vill jag inte att staven ska vara i vägen. Då kör jag på 5 cm kortare. Så då får jag lite svag nedgång på den här 90 graders vinkeln. För att staven inte ska vara så mycket i vägen när jag väl åker. Och sen då så ska vi välja hjälm. Och det tycker ju alla nu är en viktig sak för säkerheten. Och det tycker även vi. I våra hjälmar så har vi en liten spak här bak, eller skruv då, för att ändra storleken för att passa. Och det viktigaste är att när den sitter på huvudet så får den inte skaka runt när du vrider på huvudet. Den ska sitta åt och sitta för att skydda.